På väg hem från Boden så tog vi chansen att undersöka ytterligare ett ställe där det påstås finnas paranormala fenomen. Lövånger kyrkstad har en historia som sträcker sig flera hundra år tillbaka och ligger i Skellefteå kommun. Kyrkstäders förekomst begränsas till norra Norrland, men det finns även i de svenskspråkiga trakterna i finska Österbotten. Av de 47 kyrkstäder som funnits i Norrland finns nu endast 16 kvar. I Lövånger kyrkby finns det 117 kyrkstugor, men även ett sockenmuseum. Enligt rykten så förekommer det paranormala fenomen som till exempel barnskrip, skepnader med mera. Planen var att göra en grundlig undersökning som vanligt, där tre olika stugor var av intresse, men även receptionen samt sockenmuseet. Vi hade egentligen inte planerat att undersöka sockenmuseet, men efter lite övertalning så gav den ansvarig för byggnaden sin tillåtelse. Museet har så många gamla tavlor, stolar, bord med mera, så det vore konstigt om det inte fanns några platsbundna energier i gamla huset som för övrigt hade flyttats hit från en annan plats. Tyvärr så märkte vi att tiden inte skulle räcka till, så vi satsade på receptionen och sockermuseet under de timmar vi kunde undersöka. Vi hoppas att kunna åka tillbaka och undersöka stugorna en annan gång. Varför tiden inte räckte till berodde på en massa aktivitet som ni kommer få se framöver i vår undersökning. Vi börjar med att undersöka bottenvåningen i huset där receptionen finns. Vi använder oss av Ghost Radio, men även videokamerans mikrofon för att försöka dokumentera paranormala fenomen. Ja, då kör vi. Yes. Ja, paranormala gånger, kyrkby. Vi är inne i receptionbyggnad som har varit, ja, har varit först. Den är väl från 1900-talets början bara. Mm. Så den är inte så gammal. Ser vi på den här? Har vi någon här med oss? Stämmer ner i hjärnan. Väldigt mullrande djur i bakgrunden. Mm, det hör det. Det är helt naturligt. Eriksson sa ja där. Tänk på vad ni säger nu så att... Mm. Finns det någon här inne som vill kommunicera? Kan du säga ditt namn? Vad var det så lätt? Det var nog de där borta, tror jag. Mm, de pratar nu i bakgrunden också. Har vi någon här med oss? Hallå? Knäppning i bak. Kom fram och prata med oss. Ingen här bak. Nej, ingenting än så länge. Nej. Erik, kan du gå och säga att de försöker vara lite tysta där borta? Annars vet inte vi vad som är rädd. Vilken ljud det är. Har vi ingen här som kan komma fram och prata? Erik kommer. Fråga någonting. Ja. Kan du säga ditt namn? Ditt namn? Ditt namn? Ditt namn? Hej. Skyldiga. Dog du här? Presentera med namn.
kan du berätta ditt namn? Har du döpt här då? Anländer. Kan du säga ditt namn? Kärleksfull. Hemlighetsfull. Ja, är det därför du inte vill säga ditt namn? Vågar du inte? Igen? Skyldig två gånger. Har du gjort något dumt? Finns du i rummet med oss nu? Finns du i rummet? Sex. Vi är ju sex här i byggnaden. Vi är sex stycken i byggnaden. Ja, ja, vi är sex. Det var jag som sparkade till. Men om vi räknar in dig som pratar då, hur många är vi då? Då? Sex plus en, vad blir det? Det är... Har det hänt någonting i den här byggnaden? Har det hänt någonting i rummet här? Stationen. Vad är det som hänt på stationen då? Någon som kan komma och berätta vad det är för någonting som har hänt i det här huset? Det sägs att det är någon som har dött här inne. Tobias som går. Hallå. Vem har vi med oss här inne i rummet? Kan du presentera det? Starkt. Okej. Vad är det som är starkt? Är det mycket energi här i det här huset? Hur många energier finns det här i det här huset? Kan du knacka bordet? Lämna dig igen. Ja. Kan du presentera dig? Kan du berätta vad du heter? Så fort någon pratar om lite stark röst. Vår. Kan du göra efter mig? Kom och ta på den gröna lampan. Olja.
Hur många är vi i rummet just nu? Hur många är vi? Senare. Vi vill prata nu. Och vi skulle ha lite svar på våra frågor. Har vi någon med oss här just nu? Vad är du för någonting? Kan du berätta vad du är? Vem är du? Frälsa! Frälsa. Hur gammal är du? Mig själv. Fy fan, nej, vi går vidare. Vi måste ju hinna med hela kåken. Ska vi gå ner? Vi går ner direkt. Ja, det fanns ingenting där borta. Då går vi neråt. Nu ser man ingenting här. Nu går vi till källaren. Vad går vi först då? Vi börjar där bortifrån, sen så går vi dit och så går vi tillbaka lite. Så gör vi. Har vi någon med oss här nere i källaren? En man som har dött här nere i källaren av hjärtinfarkt. Är du med oss här just nu? Dörren, va? Var det dörren som lät? Det som där uppe tycker jag. Ja, jag tyckte också det. Dra i dörren och dra tillbaka dörren. Det lät i dörren. Jag undrar på att det var dörren som lät. Nej. Jag förstår. Om du släpper den då? Ljudet kom från där. Jag stod precis här så det var den som lät. Det låter bakom mig. Ja, jag hör det. Alltså. Det är ingenting. Ja, här. Men jag stod ju alldeles still. Men det knäppte där. Jag tyckte det knäppte längre bort. Har vi någon med oss här inne? Närvaro. Närvaro. Direkt när vi frågar. Har vi någon med oss? Närvaro. Vem har vi med oss här? Är det någon som har dött här? Alltså det är knappen här borta. Jag hör det med dig. Ni kan ha lamporna. Det kan ha lamporna här. Hallå? Har vi någon med oss? Sent. Ja, det är sent. Kan du säga vad du heter? Vi behöver ha ett namn. Det var någon som dog här nere. Var är du? Var är du som dog här nere? Elma. Ja. Från 11. Mm. Jag tycker alltså 11. Vad är klockan då? Nej, klockan var 9. Men alltså, okej. Elma kanske dog i Elma. Ja, det kan ju vara. Men jag tyckte alltså 11, men vi får lyssna på det där. Mm. Du kan få ha honom uppe. Vi vill gärna prata! Du kan få ha honom uppe. Vi vill gärna prata! Du kan få ha honom uppe. Vi vill gärna prata! Du kan få ha honom uppe. Vi vill gärna prata! Vi vill ingenting illa. Vi vill inte lämna dig, vi vill prata med dig. Du behöver inte vara rädd för oss. Är du fast här nere? Behöver du hjälp? Elin. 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 Heter du Elin?
Elma, Elin, ja vi får se. Men det var en man som dog. Vad heter han då? Vad dog han av? Herre. Ser du vart du står? Kan du ser oss? Hur många är vi, Ara? Åtta. Var det här du dog någonstans? Vi pratar vidare. Vi vill tala med mannen som gick bort här nere, hjärtinfarkt. Kan du komma fram till mikrofonen som Joel har där framme på kameran? Gå förbi oss allihopa och ta dig fram till Joel där framme. Och så pratar du rakt in i mikrofonen så kan vi fånga upp ditt ljud. Din röst. Kom till mig här. Från min mage. Från min mage. Vad heter du? Var det du som gick bort här nere i källaren? I Eriksborg. Ja. Kan du säga på vilken våning vi är? Är vi i källaren när vi är på bottenvåningen? Hostar där uppe. Kan du säga på vilken våning vi är? Är vi i källaren, bottenvåningen eller övervåningen? Du kan hoppa i golvet också om du vill. Hoppa i golvet så ser jag att det är här. Men jag knackar i golvet. Förfader. Min kvinna eller? Mm. Vad heter du? Jag menar. Det drar kallt härifrån. Jag stänger dörren. Jag känner att det drar kallt härifrån. Knäta. Jag låter mat. Jag provar med... Alltså... Jag börjar fundera, kyla, det finns ju kyla som man kan mäta kyla. Mm. Sen finns det kyla som man kan känna fast man kan inte, man inte kan mäta den på och mäta den på något sätt. Jag känner kyla bra, men jag kan inte få någon... Du svarar på, hur du mäter den. Nu känner jag ingenting här. Här, det är mig. Med min arm. Det är liksom drog. 72,2. Alltså det drog liksom precis här. Jag vet inte om det var typ som om någon blåste typ. Nej, var hon borta? Nej. Kan du se oss här nere i källaren? Frälste. Det är skumt alltså. Mm. Det är du religiös? Vad var det han dog någonstans, den här mannen? Precis, han är hoppa. Ja, vi går där. Vi går dit då. Alltså ni som tittar på det här nu. Det som ni ser, jag ser ingenting. Ja. Jag ser typ, det som ni ser i kameran, så mycket ser jag. Ser ingenting runt omkring. Det är alldeles svart för mig. Förutom när Erik någon gång då lyser upp lite grann. Så det är inte så lätt att gå här, var borta. Här runt omkring. Här. Här är det kallt. Men det var inte det jag skulle säga.
Här var det en man som hade kommit ut antagligen här och sen så dött. Han har ramlat ner rakt där det står alltså? Ja, precis här. Här nere? Ja, hjärtinfarkt. Sa de inte ramlar där uppe när vi körde upp det? Ja, just det. Ja. Vi kan fråga om han ramlade. Eller om det måste han gjort, klart man. Men... han dog på platsen här alltså. Han var död redan när... Ja. Han, vad kommer du ihåg han heter? Jep. Gustav. Gustav. Mm. Men det här, jag har skrivit upp det också. Gustav, finns du här? Kan du berätta för oss om du fortfarande finns kvar här? Prata så högt du kan. Eller knacka i någon dörr eller få någonting att öppnas. Är du fortfarande kvar här nere? Ring oss. Och där bakom. En klocka som låter också. Ja. Jag känner obehag här. Har vi någon med oss här? Är det en sån här omklädningsrum? Nej, det här är fikarum. Så han hade typ fikat här inne alltså? Jag vet inte riktigt hur det var. Om jag uppfattar rätt så var det typ på 70-80-talet här. Då skulle man kunna tänka om det här var ett fikarum då. Han hade säkert fikat, kanske inte på de här borden. Men fikat och sen så kanske han ska gå ut och jobba. Han gick några steg ut här och sen så ramlade upp och dog här nere på golvet. Typ där. Mm. Plötsligt död, hjärtinfarkt. Precis. Och Gustav heter han. Gustav. Mm. Ska vi gå vidare? Eller ska vi... Den här platsen är den. Jag vill ta gärna närvaro till här nere. Mm. Ja, men vi har ju ett rum till här borta. Ja, mycket tid sen. Har vi på oss då. Jag vet inte riktigt vad klockan är. Det är bara den andra lite. 21.25. Ja, vi har 35 minuter på oss innan vi kör en spritbox och så. Mm. Ja, men vi kör en närvaro till här och sen så går vi bort till nästa. Kom fram och prata med oss. Kan du få lampan att röra sig någonting? Lampan bakom mig här. Kan du få den att röra sig? Vad gör jag som gjorde? Gustav, är du här? Hallå? Kom och prata med oss, Gustav. Eller om vi har någon annan här. Den P. Den blinkar blått. Gjorde den? Ja. Kan det vara den här som... Nej. Nej. Jag hörde att den pep till. Ja, den blinkade blått. Det är jag med efter. Ska jag ställa den? Det är, alla har sina grejer i flygläge nu va? Ja. Jag har fast telefonen med. Du som gjorde så den här började blinka blått. Kan du göra det igen? Kan du komma och lägga det här på golvet? Gustav, jag vet att det är obehagligt, men kan du komma och lägga det på golvet här? Vid de här siffrorna. Försök att ta på den. Eller lägg den på den. Jag går förbi den. Är det kanske tre år sedan? Jo då. Kan du få temperaturen att sänka sig? Vatten som
Är du här, Gustav? Kan ni göra efter mig? Det var inte så att du kom med Ghost Radio-grejen för nära där så att det funkar. Nej, jag provade det. Kan prova. Det funkar inte. För den pep ju. Ja, pep till en snabb. Ja. Och då är det väl det att den liksom det kommer... Ja, visst. Ja, precis. Det är ett blått skäl. Ja, så det är... Finns ju inga höga nivåer på de här någonstans här nere. Alltså jag har inte sett några utslag någonstans här nere. Nej. Så att det finns ju inga naturliga källor som pumpar ut när vi står här. Ja. Så att... Du säger till om du ser något. Ja, jag fick ingenting här. Jag måste gå fram till kylen för att få någonting. Här framme är det trevligt. Mm. Övrigt, det finns ju inga utslag någonstans. Vet du inte vad det här var förut? Du vet inte alls om ett kök här. Har vi någon här då? Kommer lite närvaro nu då. Vi vill prata med Gustav. Kom igen nu, Gustav. Vi är inte farliga, vi är här för att dokumentera och bevisa att det finns ett liv efter döden. Om du är kvar här, kom fram och prata med oss. Vi har utrustning för att användas. Här är EMF-mätare, EDI-mätare, vi har Ghost Radio, vi har US-mikrofon på kameran. Det är bara att välja och vraka egentligen, det är inte så svårt. Men det krävs energi och det förstår vi, så vi har ju några timmar på oss. Skrik så högt du kan. Kom och prata med oss nu då. Kan du få någonting att röra sig? Någonting i köket kanske. Kastruller eller annat. Jag får jättegärna öppna en dörr här i korridoren också. Har vi ingen här alls? Är det helt tomt här? Får det? Ja, jag hörde också bakom här. Det där var lätt... Lätt någonting helt annat. Erik, lyser du med... Du blir bättre ljus för jord? Jag ser ingenting här, så att jag bara går i blindorna med mig nu. Någonting låter här. Om vi stannar här. Så lyssnar vi. Finns det någon här som kan göra samma ljud igen? Kan den få en dörr öppna sig eller någonting? Om jag knackar i väggen då, kan jag knacka tillbaka? Hallå? Gör ett ljud. Ja, det är de bakom oss. Det är ni som gör ljud, va? Ja. Kan du få en dörr att öppna så? Öppna en dörr åt mig. Öppna den vänstra dörren där framme. Kan du få den här dörren upp där, alltså? Kan du öppna den här dörren upp? Jag ställer mig här. Öppna dörren upp mig. Jag vill komma in där. Vi
så låter jag så stor. Finns det någon här nere? Kan du få dörren att stänga sig där borta? Ta i allt du kan och försök stänga dörren där borta. Nu kommer jag närvaro. Vem är det som närvaro? Nej. Ja. Vem är här? Är Gustav här? Vi vill se det, men vi vet inte var det är någonstans. Vi hör att det knäpper. Vi har så mot det. Är du intelligent? Är du en intelligent själ, ande? Blixten. Jag måste där uppe när du sa något om att sätta på blixten. Ja, just det. Jag vet inte, det kan vara saker som hänger med. Säg ditt namn istället. Är det du som är Gustav? Heter du Gustav? Har du bott här? Bro. Ja. Nej, det är ingen relevans i det där. Vill du prata med Gustav? Fan. Är du en paranormal fan? Vet du vilka vi är? Det var faktiskt som är fan. F-A-N. Fan. Kan du se oss här nere i korridoren i källaren? Kan du se att vi står här nere? Igen. Du har fått frälsa och frälsa den tre gånger eller något sånt där. Du är kristen. Alltså, det är ju en kyrkby det här, men vi skulle vilja kommunicera med Gustav här nere. Gustav, kan du höra oss? Är du här nere? Är du fast här nere? Någonstans är vi. Vilken våning är vi på? Spjut. Nej. Ni vill tala med någon som kan svara på våra frågor. Har du dött här nere? Har du ramlat ihop? Det var någon skepnad där man hade satt här någonstans också. Ja, här borta. Det var gärna köket och ut i själva matsalen. Då går vi in i rummet där de där. Vart var skepnaden? Ja, här är det. Någon personalen har antagligen stått här, tror jag. Eller längre åt, mot köket. Och sett en skepnad in i det här rummet. Då kör vi här också. Jag tar och sätter mig här så. Mm. Lite sol. Sätter sig den ihop. Sätter vi in med lite matsals istället. Ta den här lampan. Mm. Jag ställa. Ja, undrar om vi ska ställa den här kanske. Så att man ser. Vem är det som har gått runt i det här rummet? Du säger så att personal har sett en skepnad här inne.
Kylskåp. Kylskåp. Kom och knacka i bordet. Kan ni knacka bordet som jag gör? Hallå, finns det någon här? Kan du få någon av lamporna på den här att lysa upp? Tänkte på skepnader. Det kan inte vara någon som har gått här utanför, typ. Det kan ha varit där. Ja. Låt säga att... Här, det är ju faktiskt... Du ska se hur det ser ut där. För det är en trappa ner ifrån, uppifrån... Precis. Men jag menar, om någon har gått här nedanför, ner så här, eller upp, det spelar egentligen ingen roll. Mm. Då kommer det se ut som en skepnad om man tittar därför ner. Mm. Mm. Så det skulle kunna vara en rimlig förklaring. Mm. Att de ser någonting som är här inne. För att är det någon som swishar förbi det ganska snabbt så kan man ju tro. Och sen, som du säger, det är ju ganska bra spegling också, känns det lite som. Mm. Beroende på om det är på dagtid eller kvällstid så kan det se olika ut. Precis. Jag skulle gissa på att det skulle kunna vara någon som går nerför trappan eller uppför trappan här bakom mig. Mm. Det beror lite grann på hur de såg skepnaden. Så jag såg de skepnaden här inne i själva rummet eller såg de någonting som swishade förbi här i rummet? Det vet inte jag. Alltså, de sa bara att de hade sett en skepnad. Ja, och då... Jag gissar på att det är någonting, kan ju vara, en logisk förklaring kan ju vara att någon har gått här utanför. Sådana frågor. Nej, jag tyckte jag hörde någon. Jag vet inte. Men det jag tänkte säga var, det kan ju vara liksom att de har sett att det är någon som bara har gått förbi. Ja, man kanske inte uppfattar det så snabbt att det är en person som går förbi, man tror att det är någonting annat. Ja, precis. Hallå? Det är Gustav här. Jobbar du här, Gustav? Vad jobbar du som? Det är jag som. Mal. Det är en fisk. Det är en fisk, ja. Jag vet inte om man malar. Finns några intelligenta energier här som vill kommunicera så får ni komma fram och se ert namn. Vi vill veta när vi talar med. Om man är artig så säger man så. Listig. Jaha. Vi vill ha ett namn. Jag som heter. Ja. Hälsan. Eller om det finns några skuggor där nere. Personal här har sett en skepnad röra sig i det här rummet. Är det du? Var är vi nu någonstans? Där var hon borta. Ja. Ja. Jag lever, så fortsätter att ställa lite frågor så går vi vidare sen. Mm. Det är så låter. Hur många själar finns det här? Säg ditt namn. Kan du komma och sätta dig på bordet här och prata med oss? Hoppa upp på bordet.
Kan du få någon stol att röra på sig här inne? Flytta på någon stol. Kan du komma och ta på någon av oss då? Finns det ett liv efter döden? Finns det en annan dimension? Eriks mage så låter det hela tiden. Så. Hallå? Är ingen som vill komma och prata? Är alla för fega för att prata? Eller är vi så tråkiga att prata med? Vill man inte prata med oss? Får vi komma och säga det? Erik? Vill ni prata med oss? Ja eller nej? Vad hade vi här uppe då? Alltså här var det inte speciellt mycket. Åh, här var det kallt. Här var det kallt. Här behöver jag lite ljus. Jag har ingen ljus. Vem har vi med oss här uppe? Smart. Smart. Vem är smart? Våran apparat. Är det smart som man, du kan prata med? Golvet som knarrar. Sällsynt. Vad heter du? Har du jobbat här? Finns Gustav här uppe annars då? Vi letar efter någon som heter Gustav. Är det någon som har dött här? Känner du Gustav? Vem är du? Min far. Var Gustav din far? Det är svårt att höra om det är en man eller kvinna eller men... Vi kan ju kolla om Gustav hade någon barn som eventuellt kanske jobbar här. Det lät som att det knarrar eller något. Det går bra. Lät lite som en röst. Ja. Vad heter du då? Om Gustav var din far, vad heter du? Reta. Vi behöver ett namn på dig så vi kan bekräfta att du är, att Gustav är din far. Du får gärna prata ändå. Jag går ut och kollar lite mer. Gör så. Allt knarrande nu så fotstegar vi själva som går. Som sagt, om Gustav här får han jättegärna prata. Hallå, finns det någon här? Hallå. Får du inte in någon? Nej, jag får inte in någonting. Det är liksom dött. Det där är som att den går ner.
Jävlar vad det låter de här. Hallå? Kom igen och säg någonting nu då. Sned planken, dålig planken. Är det någon som kan få den att lösa upp? Det löser upp det. Kan du göra det igen? Jag såg att det löste upp det. Ser. Tack! Vem har vi med oss? Kan du få fyra lampor att lösa upp? Kan du få lampan att lysa upp till rött? Ta på den där apparaten och håller i handen. Ta på den gröna lampan. Kom och ta på den igen. Lys upp lamporna igen. Ska bara testa så att det inte var något tillfälle. Nu kommer den där då. Får jag se om den också. Får jag höja volymen på den där? Jag vet inte om jag gör. Var det du som fick lamporna lite upp precis? Vem är du? Tobias som jäspar i bakgrunden av oss nu. Ja. Var det du som fick lamporna att lysa upp? I den grejen som jag håller i? Det lös upp ganska kraftigt. Jag såg det först i början. Ja. Och sen så dök den upp igen. Ja. Var du 58 när du dog? Heter du Gustav? Låg. Låg. Varför är du här? Men det är lite kyligare här uppe också. Men den blåser kallt. Kan du se oss? Men den lamporna du fick lysa upp det där, det var ganska kraftigt. Nej! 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 Kan du se oss? Nej! Kan du höra oss då? Det måste du göra, annars kan du inte svara. Kan du höra oss? Framför. Framför vem? Är du här någonstans? Framför mig. Om du är framför, var är det någonstans? Lys upp lamporna så vi vet var det är. Kom och lys upp lamporna här. Den här gröna lampan. Kom och ta på den så vet vi att du är här. Vad heter du? Sittande. Vart är du någonstans? Sitter på den här stolen? Var sitter du någonstans? Här kanske. Vilken stol sitter du på? Ben. Du sa din ben. Ben. På en stol alltså. Stolsben. Men var sitter du någonstans? Vilka stol sitter du på? Se till när jag går förbi dig. Glömd eller så? Lugnt. Lugnt? Ska vi ta det lugnt? Ska vi ha så gott?
Kan du höra oss? Kan du få en stol åka ut då? Kan du få en stol att röra sig? Arbeta hårt. Arbeta hårt? Jaha. Har du jobbat här? Har du arbetat på den här platsen? Rep. Har du jobbat i skogen? När var de borta? Men det där var lite intressant, tyckte jag. Ska vi försöka få en närvaro till här då? För vi fick ju ganska bra grejer här nu. Jag svarade ju ganska... Ja, men alltså jag tyckte det var intressant. För först på den här lyser på kuret. Ja. Och sen fick vi närvaro på en gång. Så sa Erik någonting och sa nej. Ja, precis. Mm. Kan du se oss? Nej. Nej. Mm. Det är intressant det där, för att vissa ställen ja. Som har varit på, de har frågat, kan du se oss, tittar på dig? Ja, precis. Och vissa ställen, nej. Liksom, jag menar, det är svårt för oss att veta då. Kan bara vissa se, eller kan en del se? Är de fast? Alltså, förstår du det? Ja. Ja, det beror på hur mycket energi och så mycket styrka man själv antar jag. Ja, precis. Uppenbarligen så hörde de ju frågan, kan du se oss? Nej. Nej, men de hör ju oss. Men det hör du, frågan liksom. Så att... Ja, men det var bra. Mm. Och sen sitter. Precis. Mm. Men som Tove fick i den här utslagen, som jag såg också. Om man läser så här, så börjar det med att Erik säger, ja, kan du se oss? Nej. Sen säger de framför, sittande, ben, lugnt, arbeta hårt, rep. Ja, men framför, alltså sitter framför, då borde han ju suttit här någonstans. Ja, om man skulle prata här. Ja, precis. Ja, där. Då borde det varit någonstans här. Ja, ja. Om det nu skulle vara någonting som är paranormalt, då skulle han sitta här framför. Ja, så i och med att den här är här, framför kan ju bara vara här. Ja, det känns lite kallare här då. Tove, kom och ställ dig där. Alltså det är kallt i rummet, men just där tycker jag det var lite kallare. Så jag lyser upp någonting. Ställ dig då. Alltså det... Okej, finns det någon här? Du lyckades ju ta på EMF-mätaren förut. Kom fram och ta på den igen om du sitter här framför oss. Du kan välta den om du vill, det räcker. Ja, det skulle vara kul om du kunde välta den. Kan du välta lampan där? Tryck på lampan, den gröna lampan. Tryck på den så att den ramlar. Höj volymen. Är du samma som sist här? Eller är det någon annan som har kommit? Såg. Vad såg du för någonting? Kunde du se oss nu? Såg du vad vi gjorde? Sitter du på någon av stolarna där? Hänglåset. Det finns ingen hänglås här. Alltså. Jo. Det finns på de här bodarna utanför. Är det det du menar? Kanske lite långsökt. Jag är mer intresserad av att veta om du sitter på någon av stolarna här framför. Sitter du på stolen precis framför mig? Ser du oss? Bränd. Lund, eller? Rund. Nu är den borta. Är det? Ja. Kör vi spiritbox? Någon som kan komma fram och kommunicera? Och någon som kan höra oss?
Hallå? Jag har sett att det är någon här. Är det någon här? Vi gick upp på tre. Kan du lysa upp lamporna igen? Jag har öppnat att jag gick upp till tre. Tre lampor. Alltså du har en med appen där också. Det lyser på... Kolla. Här. Det är fullt. Här. Fullt röst, kolla. Sitter du här då? Du kan prata igenom den där apparaten. Det är två lampor. Men det löser upp även på den här. Den där, kolla. Här. Sitter du här nu på stolen? Kan du få en lampa till och lysa upp? Ta i då. Gå in till lampa. En röd lampa. Ta den där. Och så sätter du den på samma ställe och ser om den lyser upp. Där. Alltså det är... Ser du? Alltså... Det här var skumt. Där. Här är det någonting. Ja, det är någonting här. Vem är det som är här? Säg ditt namn. Du måste säga ditt namn här. Kan du berätta vad du heter? Är du ett barn? Kan du prata? Kan du säga ditt namn? Vad är det här? Det är ju helt otroligt. Lägg det på golvet och kolla om det finns någon där. Här lyser den också. Hallå, kan någon komma fram och presentera sig? Alltså den lyser, alltså kan det vara någonting jag lägger under golvet som... Det lyser liksom... Testa där borta. Kolla om du lyser ut där. Ingenting. Ingenting. Upp på golvet då. Ingenting. Ingenting här. Det är just här. Så här måste... Antagligen så är det lite elektriskt här under. Måste jag ta vara. Här också. Ja. Men det borde inte ta någonting här, kan jag tycka på stolen. Nej. Här börjar den försvinna. Här kommer den igen. Ja, det måste vara en elektrisk stund. Det känns som det ska vara ett elektriskt. Och det här också. Vänta. Där är det rött. Det måste vara något elektriskt här under. Ja. Det är jättemycket här. Alltså. Det är någonting här under som... Ja, vi får igång det. Ja. Kan någon komma fram nu till maskinen här och kommunicera med oss? Kom och säg ditt namn. Hallå! Ja, men vi går vidare. Ja. Det är intressant ändå med EMF-grejen, men det är lika viktigt att kunna få en logisk förklaring till saker till också. Man är för trappan. Hallå? Har vi någon med oss här nere? Någon som vill kommunicera med oss? Någon som kan presentera sig? Thank you.
Spiritboxen blev tyvärr en lika stor besvikelse i Lövånger kyrkstad som i Boden. Vi fick ingenting av intresse, men det är ändå intressant att vi har undersökningar med noll aktivitet från vår spiritbox. Om man ska sammanfatta vår undersökning så fick vi massor av intressanta EVPs både från Ghost Radio och videokamerans mikrofon samt EMF-utslag. Låt oss börja på bottenvåningen där vi får en EVP som låter som ett nej. I källaren har vi underliga dunsar som vi inte vet var det kommer ifrån. Det finns säkert en logisk förklaring till dunsarna och vi gissar på att det är lamporna som ger ifrån sig detta typ av ljud. Vi får även namnen Elma och Elin i källaren via vår Ghost Radio. Vi fann ingen information om att dessa personer eventuellt skulle ha arbetat eller dött där. Vi får även en underlig utandning på stället där Gustav dött av en hjärtattack tidigare. I källarens matsal så hade personalen sett en skepnad. Men det tror vi har en naturlig förklaring då någon eventuellt gått upp eller ner för trappan som finns utanför fönstret. Vi säger inte att personalen inte sett denna skepnad, utan vi erbjuder en eventuellt logisk förklaring till det hela. På övervåningen får vi meningen min far, då vi frågar om någon dött där eller om någon känner Gustav. Vi frågar därefter om närvaron kan säga sitt namn och får då namnet Christer. Vi kan tyvärr inte bekräfta om någon med namnet Christer har haft en far som arbetat eller alternativt dött där. På frågan om någon finns i rummet på övervåningen så får vi EVP:n kanske det, men även kraftiga EMF-utslag på vår K2-mätare inom loppet av 20-30 sekunder. Detta var oerhört intressant och viktigt att dokumentera. Vi frågar också om något kan se oss och får då Ghost Radio svaret nej direkt efter. Då spiritboxen inte gav oss någonting så beslutade vi oss för att undersöka en stund till med enbart videokamerans mikrofon i jakten på flera EVPs. Då fångar vi återigen en röst där det låter som den säger Johnny. Detta är ju samma rum som en tidigare röst sa, kanske det. Vad är det egentligen som har hänt i detta rum på övervåningen? Två ruskigt bra EVPs i samma rum. Sammanfattningsvis så var detta en lyckad undersökning där vi fick både EVPs och EMF-utslag. Det är väldigt svårt att säga att det är Gustav som dog i källaren som kommunicerar. Oftast, om det finns ett dokumenterat dödsfall på platsen, så tror man att det är den personen som orsakar de eventuella paranormala fenomenen. Det är lite för enkelt att tro att ett dokumenterat dödsfall skulle orsaka detta då alla platser har sin historia. Det kan mycket väl finnas andra energier i huset eller runt omkring som är aktiva. Kanske lockar vi till oss energier då vi undersöker. Denna gång så fann vi inga eventuella orber på platsen. Vår webbkamera lyckades inte heller hitta något av intresse. Låt oss lyssna på sista EVP:n där rösten säger Johnny. Detta var bara del 1 av 2. Då vi nu beger oss till Sockermuseet för nästa undersökning. Det måste ju finnas någon här inne med oss nu. Har du sagt någonting? Nej. Han sa någonting? Nej. Han sa någonting? Nej. Han sa någonting? Nej. Det lät som så här mumlande. Ja, lite doft. Ja. Tyckte jag lät som. Jag tror det var någon av er som sa det. Nej, jag var tyst. Jag tror det var något som lät där nere, att någon rörde någon möbel. Så här. Ja, men jag, vad fan ställde jag för frågan? Jag kommer aldrig ihåg att ställa för frågan. Finns det någon här inne med oss? Tyckte jag det lät som. Det kan inte vara i bordet som knakar. Nej. Ja, men det där hörde jag. Jag hörde det där också, men jag trodde det var...